Så, vi ska strax köra igång här nu och jag får frågan, så det är inte så stor skillnad med testning när det kommer till olika programmeringsspråk. Och alltså, det beror ju på hur man ser det. Alltså, ramverken kan se lite olika ut, metoderna i dem kan heta lite olika, men och så här, basdelarna i vad som ett testfall är ungefär likadana. Och målen som vi har kan ju skilja sig lite åt beroende på vilken plattform till exempel vi testar. Alltså testning av spel kanske handlar mer om att testa grafiska saker än vad testning av webb, eventuellt, eller ett webb API i alla fall, är. Men målen, eller vad ska jag säga, baskomponenterna i testning är ju ganska lika i alla fall. Och tanken är att de principerna som ni får här är ju sånt som ska gälla egentligen för det mesta, kan man säga. Sen finns det många olika sorts testning, framförallt när det gäller icke-funktionell testning som skiljer sig åt mellan olika, liksom, olika projekt kanske. Just det, nästa del av föreläsningen. Ja, men buggar, det som även kallas faults. Fel då, eller errors, failure, infection, propagation och testability då. Vi börjar med vad en bugg är för någonting då. Eller ett fault. Och ett fault är vad man kallar en, ja, men ett statiskt fel i vår programkod. Det skulle eventuellt också kunna vara ett fel i vår konfiguration eller i vårt data. Om det är liksom det initiala datasättet som vi skapar tillsammans med vårt program för att vi ska kunna köra. Tittar vi ute på det här pappret så är det här den första originalbuggen som är fastklistrad där med en bit tejp. Det är alltså en insekt som har fastnat i en av de tidigaste datorerna. På den tiden så hade vi väldigt stora transistorer helt enkelt. Det var nämligen så att man hade mekaniska eller elektromagnetiska reläer som slog så här när vi omvandlade från en nolla som var ett öppet relä till en etta. Så var det ju liksom en magnetisk grej som faktiskt stängde liksom som en knapp. Så stängdes knappen, men det var en liten insekt däremellan, en mal, gissar jag att det där, ja men det står moff, som hamnade mitt emellan så att det inte blev elektriskt ledande. Malen dog, den första originalbuggen dog, men det var egentligen inget fel i själva koden i det här fallet. Så jag skulle säga att den originalbuggen här då, den är egentligen kanske inte en riktigt en bugg, det är ju egentligen mer ett hårdvarufel som jag skulle se det som. Ett fel då, det är ju någonstans så har vi någon del av vårt program som är fel. Och tittar vi på den här lilla add-funktionen här så tar den ett A och ett B som två olika argument. Och så ska den returnera A plus B. Men programmeraren har någon anledning satt ett minustecken istället. Vilket betyder att vi har fel operator, det är alltså en bugg här. Nu är det en väldigt tydlig bugg för att verkligen göra det tydligt för er. Så minustecknet här, det är egentligen bara det tecknet som behöver ändras. Då är det som jag skulle kalla för buggen i det här fallet. Ändrar jag det till ett plustecken så har jag en korrekt implementation och då hade det inte varit något problem. Så ett felaktigt programtillstånd eller ett error state. Så om vi tänker på ett program, så när det körs, så alla variabler och sånt här programmet får ju värden då. Innan när det bara är text då, som vi har här, när det bara är text, när det är statiskt liksom, så, då har ju inte en variabel ett värde, utan det är först när vi kör koden, och det är antingen då om det är ett kompilerat språk, och att maskinkoden körs, eller om det är ett interpreterat språk som JavaScript och sådär. När vi har en viss rad som körs, tilldelas någon bit, det hamnar ett värde i minnet. Till exempel kan variabeln A få värdet 3. Och efter vi kör den raden så har vi ju minnesplats där A är 3. Ett felaktigt programtillstånd
är ju då om A borde vara 3, men kanske är 5 istället. Eller någonting annat. Men frågan är, hur kommer det sig att det blir 5 och inte 3? Och det kan ju vara till exempel om jag kör den här add-funktionen här. I det här fallet så kör vi add-funktionen från det tidigare fallet där vi har ett minustecken istället. Så A minus B är ju själva funktionen som är faktiskt den faktiska funktionen. Men medan vårt krav är egentligen A plus B. Så kör vi 3 plus 4 så förväntar vi oss 7. Men vi får minus 1. Så när vi har kört add-funktionen så hamnar resultatet i en variabel som vi kallar för sum. Och sum här nu, det är, eller det minnesutrymmet där som är där, det är felaktigt tillstånd. Det är alltså minus 1. Då kallar man det för att add, då buggen i add, eller faultet i add, infekterade programtillståndet. Sen kan det ta, alltså sen kan ju det här felaktiga tillståndet ta ett tag innan det kommer ut på skärmen. Och är det minus 1, vi kanske inte märker ens det här någonsin då. Okej, ponera nu att om vi ponera nu att vi tar en trea och nolla och skjuter in här istället. Så eftersom 3 minus 0 är 3, vilket är samma sak som 3 plus 0, så kommer vi få få rätt summa trots att vi har exekverat en bugg. Vilket betyder att inte alla inputs så att säga väcker upp buggen på det sättet så att den skapar ett felaktigt tillstånd. Nu ska vi se, fick jag frågan här. Om programmet skickar in en sträng i en funktion som vill ha en integer, är det ett error state? Ja, det som händer då egentligen, det är ju att vi förväntar oss, det förväntade beteendet är att programmet, det är ju lite beroende på vilket programmeringsspråk och sånt där, och kör man ett riktigt programmeringsspråk som jag brukar säga, så får man ju inte ens kompilera sån kod så, om man har typsäkerhet. Men det är absolut en statisk bugg som har fått någonstans kod att skicka in då en sträng till en metod som add till exempel som vill ha en integer istället. Det som händer då, det är ju egentligen att det kommer in en sträng här och det kommer generera ett fel antagligen. Vi borde inte vara i fel hanteringsläge då om det nu skrivs ut till konsolen eller programmet kraschar eller vad det nu händer, så borde vi inte krascha. Och då är kraschen så att säga att vi befinner oss i det tillståndet är vårt error state. Så du har alldeles rätt. Så. Men utifrån detta så vissa input väcker upp buggar på ett sånt sätt så att de tillverkar ett tillstånd. De infekterar programtillståndet så vi nu har ett felaktigt tillstånd i programmet. Så om vi nu ska kunna hitta våra buggar med hjälp av våra tester så är det par olika saker som behöver hända. Det första är reachability, alltså att vi når den koden. Alltså om inte vi exekverar, alltså kör koden i add, så kan vi inte med hjälp av testning hitta det felet. Vi kan med hjälp av till exempel inspektioner, alltså code inspection, så sitta och titta på koden och säga oj, här ska det ju vara ett plustecken istället för minus. Men med hjälp av testning kan vi inte hitta den om vi inte kör den. Utan kod. Ja, precis. Så add måste köras någonstans. Vi behöver ha den här raden. Int sum lika med add 3 plus 4. Men precis som vi såg innan där också. Att det är inte alla input som ger felaktiga tillstånd. Så för att det ska bli ett felaktigt tillstånd. Så måste vi också ha input som aktiverar det helt enkelt. Så faultet eller buggen måste ändra programtillståndet från ett bra tillstånd till ett felaktigt tillstånd. Då. Annars så kommer vi inte kunna detektera den. Och till sist då, propagation. Det vill säga att det här felaktiga tillståndet måste någon gång komma upp till ytan så att vi har möjlighet att detektera det. Eller någon mekanism som vi skapar kan detektera det. Så tittar vi på den här biten kod här, int sum lika med add 3,4,
Så om vi inte gör någonting med Zoom sen, om inte det propagerar ut till skärmen eller konsollogg på Zoom eller någonting sånt där, så har vi ingen möjlighet att hitta det. Så helt enkelt, vi måste visa outputen för användaren. Alla de här tre sakerna är i vissa fall, nu är det väldigt enkla exempel som jag, men i vissa fall så är det inte så himla enkelt. Något av det här då. Okej. Om vi visar ett felaktigt tillstånd, alltså det har bubblat upp till ytan på något sätt, den här summan eller vad det är för någonting. Och det, när det väl har kommit upp till ytan då, så behöver det också kunna observeras. Och om vi kan observera det, då får vi vad vi kallar ett failure. Alltså vi ser helt enkelt att det här testfallet det misslyckades. Så. Precis. Som jag sa innan där, om Zoom aldrig kommer upp till ytan, så kommer vi aldrig kunna detektera det. Om det aldrig konsolloggas, om vi inte liksom inspekterar platsen i databasen där det här ligger på, om det inte resulterar i någon form av visuell bugg eller sådär, eller att vi har ett testfall som av automatik testar detta. Vissa av de här failures dyker upp på ytan, men är ganska svåra. Om ni tittar på de här två orangea rektanglarna där bredvid varandra, så tittar vi på specifikationen, så kanske den inte sa så himla mycket, orange rectangle. Men i testfallet så ville ju testa den här att det skulle vara en viss orange färg, 255, 153, 0. Men är det det här? Och i det här fallet, så bara av, för att göra en poäng av det hela, så är det inte samma färg på de här två rektanglarna. Men vi har väldigt svårt att observera det manuellt i alla fall, eller jag har det i alla fall. För jag ser helt enkelt inte skillnad på det här. Och dyker den här summan med minus ett upp, liksom i någon form av komplex uträkning, om den har propagerat till ytan, låt säga att den ingår någonstans i en fakturaberäkning eller någonting sånt där, och det skiljer sig med 10 öre, inte tusan kommer jag märka det när jag tittar på priset där. Skiljer det sig med 10 miljoner, att jag förväntar mig köpa någonting för 10 kronor men det kostar 10 miljoner, ja, det kommer jag märka. Men om jag förväntar mig, liksom, skiljer det sig för lite eller sådär. Så det finns ju olika typer av problem här helt enkelt. Så, målen vi har med testfall är först att vi vill kunna kontrollera. Så vi vill kunna styra vårt program och köra vårt program så att vi faktiskt når den här biten kod. Och det är reachability, va? Eller hur? Vi kör koden med felet i. Och sen så vill vi kunna producera ett error state. Och för att kunna producera ett error state så behöver alltså infektion ha skett. Men vi vet utifrån att add-metoden här, skickar vi in en nolla på B-grejen så kommer inte det skilja sig åt. Så det är bara viss input som ger error state helt enkelt då. Eller en failure. Okej, okay, så det är nummer två. Och sen trean. Make error visible as a failure. Och det betyder egentligen att det ska propagera upp till ytan. Och det ska vara observerbart. Så att vi faktiskt kan se att det händer. Så det är ju egentligen målet med testfall. Så testning brukar delas upp i controllability och observability. Eller för att vi ska kunna testa någonting så behöver vi ha controllability och observability. Tillsammans ger de testbarhet. Så när vi pratar om att vissa program är svåra att testa så är det för att vi saknar någonting här. Till exempel om programtillståndet är väldigt slutet inne. Liksom, låt säga att jag skriver ett program som kör en massa sensorer då, med temperatur eller vad det nu kan vara för någonting. Och sen hamnar de här temperaturvärdena i en databas. Och så länge de bara är i databasen så kan jag inte observera att det är, låt säga, minus 1000 grader eller vad det nu är för någonting. För att jag kan inte se det hela. Det saknas observability och det saknas den här propagation upp till ytan.
Om det som koden jag testar finns bara på en liten, låt säga en Raspberry Pi eller någonting, sån här liten Arduino eller en någon annan Internet of Things-enhet, och koden körs där på och det allting händer där, så är det ju också väldigt svårt att styra koden så att den kör en viss bit. Så. Det kan ju också vara så här att om jag har en jättestor blobba kod så kan jag inte köra en viss del av den här blobban koden. För att jag måste köra allt. Jag måste ju starta från app eller starta från index eller vad det nu är för någonting som jag har. Starta från main liksom. Det är enda sättet, vägen in. Så det här hänger väldigt väl ihop med kursen 1-610 där man jobbar med introduktion till mjukvarukvalitet, där man får lära sig att okej, ska vi skriva testbar kod för att kunna få controllability och kunna få observability, så behöver vi ha små komponenter som har väldigt tydliga liksom, avgränsningar mot varandra. För att kunna skriva tester också behöver vi också ha koll på kraven. Annars vet vi inte vad som är rätt svar. Ännu fler mål vi kan ha med testfall, det är att jättebra, nu har vi detekterat att det skett ett test. Och låt säga i det här fallet så jag har detekterat testet, men mitt problem var, och det jag jobbade med och det jag gjorde den här binära sökningen i min kod var egentligen att vad är det för någonstans som testet är fel? För jag körde igång hela mitt program. Jag tror, nu var det kanske inte i just det här projektet, men i något av projekten så hade vi nog, jag tror jag hade 10 000 rader kod i själva speldelen, och så hade vi så här 20 000 eller 30 000 rader kod i själva spelmotorn som den byggde på. Vilket betyder att det är ganska mycket kod att veta och liksom hitta var felet ligger för någonstans. Om det här nu, det här var ju från Doom 3-koden, det lilla screenshotet där nere. Alltså vilken del av koden är det som saknas, som är själva buggen då, som är det statiska felet. Då, så ytterligare ett mål för testfall, det är ju att men vi vill att, helst skulle vi vilja att det fanns liksom ett testfall till varje aspekt av koden. Så går ett test sönder så kan jag gå till en specifik del av koden och bara rätta där. Jag vet att det är add-metoden det är fel på. Och tänker vi just den här add-metoden, om jag hade skrivit ett automatiskt enhetstest för den, jag hade anropat add i ett pytteliten bit kod och jag får ett icke förväntat resultat från det, då pekar det testet precis på det, den biten kod, så att jag kan rätta det. Och sen spårbarhet är också viktigt. Och spårbarhet handlar om att varför finns den här biten kod? Och vilket test hör till vilken kodbit, och vilken kodbit och vilket test hör till vilket krav. För som ni kanske har lärt er så ändras kraven under utvecklingen av ett program. Så ett krav som vi införde i början är inte säkert att det finns med i slutet av projektet. För vi har lärt oss saker, det kanske kommit konkurrenter så att vi behövde förändra våra krav för att bli ännu bättre än konkurrenterna. Det kanske är så att vi har förstått kundens behov bättre. Och vilket betyder att delar av koden försvinner, delar av koden läggs till och likadant med kraven. Så försvinner ett krav skulle vi gärna vilja kunna plocka bort testarna som hör till detta. Och vi vill också kunna berätta saker som att varje krav här har ett test kopplat till sig. Och för att kunna berätta det, då behöver vi ha spårbarhet då, eller traceability. Så, sammanfattningsvis. Ett fault är en statisk bugg, och det statiskt betyder att det är någonstans i vår text, liksom i vår kod då. Det skulle kunna vara ett initialt tillstånd som också är fel. Eller? Det leder till, genom att vi kör den koden, till ett felaktigt tillstånd, ett error state, när den exekveras. Det är inte alltid detta sker, utan det beror på vilka. Så. Det där kallade vi för reachability. Felet här, då säger vi att det infekterar programtillståndet och förändrar det till ett illegalt programtillstånd, till ett som är, då har vi det error state. För att dels vi ska kunna detektera det, behöver det nå ytan och observeras.
Vi vill alltså få ett failure och vi vill kunna observera den. Och till slut då så behöver vi ha någon som observerar detta. Och det räcker ju faktiskt inte med att observera heller, utan vi måste också ta någon form av beslut från det. Så att jag kör tester, men om jag inte tittar på testresultatet så får det inte heller någon effekt. Det blir liksom ingen förändring i världen. Okej. Jag tänker att vi ska ta en 5 minuters kortare paus och sen ska vi köra med test case, input domain, correctness och reliability.